Åsa Regner lämnar landet och sin ministerpost för FN. Istället fick vi Lena Hallengren som ny barn- och äldreminister och jämställdhetsminister. Hon har varit med förr. Ja, ni har väl jobbat ihop antar jag, under många år. Lite tråkigt har många kommentatorer sagt sådär. Återigen, politik är inte alltid roligt. Nej, men jag kan inte tänka mig ett bättre val. Det är ett halvår kvar till valet. Det måste göras någonting. Alltså, den portfölj hon får ta över är ju kanske regeringens mest komplicerade. Det är LSS, det är barnkonventionen som nu äntligen ska bli lag, det är äldrepolitiken, det är jämställdheten, det är tiggerifrågan som ju Åsa fick ägna hela sitt första år. Men är hon en doer, menar du? Ja, hon är en hantverkspolitiker. Hon Varför fick hon inte vara med i regeringen från första valet då? Det får man fråga regeringsbildaren om. Ja, det är inte så värst lång tid hon får på sig att åstadkomma någonting här innan det är val igen. Men, och just LSS till exempel har ju varit en helt potatisk kommunutredning i höst efter valet, tror jag. Ja, hur ska hon hantera de här heta potatisarna? Alltså, jag tror att uppdraget är bara liksom skademinimera. Det är ett liksom, par säkra händer som man rekryterar. Det är inget spännande, det är ingen risktagande, utan det här är någonting som jag tror Löfven hoppas på, att håll liksom bara skutan flytande nu över valet. Ja, men hon är ju en dussin sosse, och det här är någonting som är anonym och tråkig, och det här är någonting som präglar arbetarrörelsen. Såna här färgstarka personer som Veronica och sånt försvinner, medan man har liksom medelmåttorna kvar. Och det här är ett problem som arbetarrörelsen har haft rätt länge. Förr fanns det liksom, hade de makten, och då drog sig liksom intelligentian, konstnärer och akademiker till arbetarrörelsen och ville vara med. Nu finns det inte så många längre. Jag menar, vem fick man som politisk chefredaktör på Aftonbladet? Anders Lindberg. Det är inte jätteimponerande. Jag menar, så att, du drar inte för den hårda personkritiken här. Nej, precis. Hur många dussinsåsar finns det? Ja, rätt många. Nej, men förr fanns det också en begåvningsreserv, som man sa. Men nu har vi liksom utvidgat universitetsväsendet och sådär. Så att det finns inte så mycket folk att ta av, helt enkelt. De har inte många bättre. Så därför får man Lena Hallengren. Jag fick googla för att komma ihåg, men vad det är nu igen? Sveriges yngsta statsråd och SSU-fifflande I Kalmar, just det. Det var också väldigt. Jag tror att hon kommer göra ett enormt bra arbete. Och jag tror att hon är, precis som du säger, det är två händer. Och hon kommer lyckas. Hon kan hantverket politik. Ja. Däremot är ju det som du säger en jättespännande diskussion. För det händer ju någonting med arbetarrörelsen när man inte är ett 40%-parti som alla måste förhålla sig till. Och det där är ju en jättespännande diskussion i vad är det som händer i svensk politik. Vi är överens om att det är.